I Katja Petterssons verk ser vi fem maskiner som var och en gestaltar ett av naturens fyra element. Hur skulle naturens krafter se ut om ingenting längre fanns kvar? I teorin om antropocen är vi på väg in i en tidsålder när människan är en påverkande kraft på planetens klimat. Perioden sträcker sig från den industriella revolutionens början till idag, en period på drygt 200 år. Antropocen skulle efterträda tidsåldern Holocen som pågått sedan 11 700 år tillbaka. Pettersson föreställer sig de fyra elementen som maskiner istället för naturkrafter och anden som kopplar ihop dem gestaltas av datorn i mitten av verket. Anden är en symbol för religionen som i många kulturer haft rollen att binda samman människan med naturens krafter. I vår tid har religionen och kopplingen till naturen ersatts av en dator.